Storchen, 32 landskamper för Uzbekistan. Dock en helt annan sport som curling. Nu har han provat att testa på bandy och det här är hans livs första match genom alla tider. Filip Wretlund, alias Storchen. Titta bara vilken graciös stil han har när han åker. Ja, och där har vi grabbarna som står och tittar och ser jävligt glada ut innan match. Innan den andra halvlek då. Fan vad härligt då. Och vad tror du? Blir mål?